Göran? Ja, det är Göran. Du välte med hela tamburmajoren ut i min famn. Ja, kom in. Oj, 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 nu åkte vasen i golvet. Jag blir jättenervös. Nej, det behöver du inte bli. Vi går in i vardagsrummet, tror jag. Ah, du förstår jag varför du köpte tårta. Ja, varför jag städar lite. Ja. Det är bra. Ja, men ni kan få lite tårta, kanske inte mer. Man vet aldrig, ja. Men vi kan ta det sen i sommar. Nej, men den är precis klar. Vi har ingen fara. Det är liksom... Nej, men titta du! Nej, vad gör du? Men vad fan? Åh, gud vad pinsamt. Nej, det är ingen fara. Ingen fara alls. Göran. Ja, men. Kom här nu. Nej, men du kan inte ta den. Ja, men du lägger ju folk upp det där. Någon kan halka. Ja. Nej, men Göran, nu får du ta det. Göran! Ja, men vi tar det där sen, Göran. Göran, vi tar det där sen. Jag får jättebra. Vi tar det där sen, så vi sätter oss i soffan. Slå dig ner där. Ser du något nu då? Men Göran! Jag lägger den där. Så sätter vi oss i soffan. Och vi, Thomas, kan vi ta vi tar en tight bild bara så vi ser bildet. Så. Göran, ja. Du verkar ju inte ha tur med särskilt mycket i livet, måste jag säga. Men idag... Så kanske i alla fall det här bidraget kan räcka till kostnaderna som allt som är försummat här i lägenheten går upp till. Varsågod och dra. Varsågod. Klantig, säger du. Jag tänkte, det här är inte bara klantig. Han är den största katastrofen som mänskligheten har skådat. Jag är ju den som blåser folk i vanliga fall. Nu är det jag som har fått smaka på samma beska medicin. Men Göran! Stackars Sandra! En ny...